2. Kör! Då var vi iväg i lopp 3 stall. Wilhelmssons lopp först ut, nummer 1 Piri Piri och Joakim Smedman. Därefter nummer 2 Telis Priloma med Mikael Green. Galopp där, nummer 3 Lils Elton. För sen av nummer 4 Queen L och Lo Ekström. Det är nummer 5 Trogen och Emma M. Bjurström som just i detta nu övertar andra placeringen. Och ledningen, ja, den innehas allt jämt av nummer 1 Piri Piri och Joakim Smedman när dryga varvet till mål återstår. Som ny två alltså nummer 5 Trogen följs sen som trea av nummer 2 Telis Priloma. Därefter nummer 4 Queen L, Lo Ekström. Och fältet avslutas av nummer 3 Lils Elton. Vi är ute på slutrundan och den bortre sista långsidan med nummer 1 Piri Piri, Joakim Smedman som anför. Tätt följd nu av nummer 5 Trogen, Emma M. Bjurström som närmar sig ute i andra spåret och ställer frågan till Joakim. Jämsides är de nu mitt uppe på den bortre långsidan. Som trea har vi då nummer 4 Queen L. Efterföljs av nummer 2 Telis Priloma. Vi har nu en ny ledare i nummer 5 Trogen, Emma M. Bjurström, som viker in mot slutsvängen. Först då som tvåa av nummer 1 Piri Piri. Mot upploppsrakan då nummer 5 Trogen, Emma M. Bjurström. Cirka 150 meter kvar och travar på för fullt. Två då nummer 1 Piri Piri. Där bakom också som trea nu nummer 4 Queen L. Det är klart över mållinjen nummer 5 Trogen. Därefter följer nummer 1 och 4. Joakim Smedman. Trea i mål nummer 4 Queen L, Lo Ekström.
segrande nummer 5, Trogen, är uppfödd av Gunn-Marie Svensson ifrån Bollnäs. Ägare Caroline Bjurström Runflo och körde till seger här idag. Det gjorde Emma F. Bjurström. Och de rullar in mot vinnarcirkeln och jag lämnar ner ordet. På väg till vinnarcirkeln, dagens tredje lopp, stall Wilhelmssons lopp, kommer fem Trogen, Emma M. Bjurström. Ska alldeles strax få kliva ur, Emma. Tom vill ha ungefär, jag vet, 300 fotografkort och bilder och grejer. Så fort vi får en segertid får vi gärna sticka emellan med den. Vi har fått segertiden precis här för nummer 5 Trogen. 1.46,2. Ja, kom här nu Emma, släpp hästen. Nu har du gjort ditt. Nu är det dags för lite plågning här vid mig. Stort grattis. Tack. Men du, hur bra var han idag? Väldigt bra. Tangerar rekord? Nej, en tiondel ifrån, va? Eller, jo, kanske. Ja, kort rekordet. Vad säger man? Det är han helt otrolig. Du, jag såg på dig före. Hur nervös var du före? Det gick inte att beskriva. Men du, vad siktar vi mot nu? Jag vet inte. Nu lär det väl bli ett elitloppstest och elitlopp, eller? Jag vet inte. Vi får se. Ja, nu tycker jag att du ska sikta dit allt. Ja. Han var riktigt, riktigt bra. Jäklar vad han travar idag. Ja, det gjorde han verkligen. Efter ett varv så hade du tagit in de där 120 meterna och då kröp du ner i rygg på Pirri Pirri. Ja. Tänkte du en liten morfarstyrning där? Ja. Vi ska väl berätta vem morfar är? Einar Magnusson. Och ingen mindre än han kört 1500 segrar, va? Har du ärvt hans körhänder? Ja, kanske. Hur roligt, Emma. Ja. Ett stort grattis, säger jag. Ska vi mynta där? Åke Sven, var kommer det ifrån? Finland. Varför kallar de han Trogen för Åke Sven? Jag vet inte. Men det kan han få göra när han är så här bra. Åke Sven, Trogen. Emma M. Bjurström, stort grattis. Tack. Miss Worldwide, let's celebrate. If you know me, then you know where to find me. Off in the Bahamas with a bad one behind me. Now live it up, live it up, live it up. Baby, pick it up, pick it up, pick it up. And we gon' boom, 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 around the world. Boom, boom, go get it, girl. Boom, boom, that's the way we like to play. Vi gratulerar nummer 5 Trogen och Emma M. Bjurström till segern här i lopp 3, stall Wilhelmssons lopp, och ber om seger defileringen. The winner takes it all. Building me a fence, building me a home.
Makes you feel sad, and I understand. You come to shake my hand, and I apologize if it makes you feel bad. Seeing me so tense, no self-confidence.